Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video igen. Ja, en liten extra video nu så här på söndagen. Ja, jag tänkte berätta vad jag gjort nu idag lite. Nu på eftermiddagen. Jag tänkte berätta att jag har varit ute och cyklat lite. De videosarna kommer ni se på onsdagen eller på tisdagen. De kommer på onsdag eller tisdag då. Videosen. Fyra videosarna. När jag, en video var ute och cyklade åt... Och tre videos var i naturskog. Yes, det är det jag har gjort. Ja, dagen har varit bra. Och ja, sen har jag liksom vilat mig i sängen. Som ni hör, ja. Och snart ska jag duscha och raka mig. Ja, jag ska raka mig snart. Och duscha, som ni ser mitt hår. Rätt fett. Rätt fett just nu, ja. Ja, men då önskar jag... Då inte önskar jag godnatt och så gott än. Vi ses då i nästa video. Gilla. Kommentera, prenumerera, spring klockan och dela som vi ser i alla nästa video. Hej då!